Det är dags att vi speedar upp saker och ting. Så mina vänner, det är dags för återigen en ny unboxing-video. Och den här gången så är det ett samarbete med Netgear som har kontaktat mig och frågar om jag vill testa deras nya gaming-router. XR500, låt mig dubbelkolla det så jag inte säger helt fel, men jag tror den heter så. Med tanke på paketet så ser det ut som att de har skickat någonting som är betydligt större än bara en gaming-router. Så vi får se vad som är i paketet. Det ska bli skitspännande att öppna det och bara se vad de har lagt ner i lådan helt enkelt. Så att vi gör så. Vi plockar upp paketet och så börjar vi bara på en gång. Det är en stor jäkla låda, så jag får be om ursäkt om den täcker halva skärmen om inte annat. Jag tänker bara att jag öppnar den och ställer ner den på golvet igen så att ni ser mig och jag ser er och så vidare. Ooh, baby! Oh, jäklar vad nice! De har ju skickat asmycket grejer. Jag trodde när jag snackade med killen som jag har lite som kontaktperson och som skickade det här samarbetet och frågade om jag ville hänga på det. På honom lät det som att det skulle vara en gaming router, ingenting mer. Men de har skickat kläder också. Inte bara kläder utan även en keps. Netgear. Och gamingrouten heter, eller deras gamingprodukter heter väl Nighthawk. I alla fall routrarna och så vidare. Så att Nighthawk Pro Gaming står det på kepsen. Skitnice. Riktigt snygg, clean. Tyvärr så passar ju inte jag i keps då va. Men den ser riktigt bra ut i alla fall. De har även skickat en t-shirt. Som också är väldigt clean, väldigt snygg. Baksidan såg jag inte ens förrän nu när jag vände på den. Men det står Nighthawk Pro Gaming på framsidan. Samma sak på baksidan men lite större. Också väldigt snygg. Dessutom. Så har de skickat en långärmad. Ingenting på baksidan, men det är luva, det är fickor på framsidan och gaming-loggan. Skitsnygga kläder. Den här är ju så simpel och det är ju någonting som man kan ha till vardags. Det gör ju liksom ingenting, i alla fall denna. Den här kanske jag inte kommer plocka på mig till vardags i och med att det är stor logga på baksidan och så. Men vad fasiken, den här är ju rätt så god. Det är en god tröja liksom. Jag ska fan svida om. Den sitter bra, den sitter aningen stor kanske. Får säga till att jag behöver en mindre storlek. Jag är ju inte så jäkla stor. De har dock även skickat med en väska. Alltså en hel väska. Nighthawk Pro Gaming från OGO. De har ju gjort väskan antar jag. Också väldigt snygg, väldigt enkel. Till och med vadderad på baksidan till ryggen så att den ska sitta bra liksom och sitta skönt. Typ till laptopväska. Asnice, fasiken vad glad jag blev. Kom helt oväntat. Och sen har vi själva huvudprodukten. Ska inte förstöra boxen för den är... Den är så fin. ASMR. Hoppas ni gillar detta ljudet. Yes. En Nighthawk Pro Gaming XR500. Jag hade rätt, tror jag, på siffrorna. Namnet. Det som är skillnad med denna från många andra routers är ska du göra någon förändring i en router så måste du logga in på IP-adressen. Du måste göra en jäkla massa krångel. Jag har inte ens bytt lösenord på min wifi för att jag pallar inte krångla med det.
den här följer med ett alltså, vad är det heter? Du får en mjukvara till din PC som du installerar på datorn där du med inte med bara massa textbaserat så ändrar, utan allting är grafiskt. Jag vet inte om ni kan se det på baksidan här. Men allting är grafiskt så att man ser, man kan typ ändra så att man kan ställa in IP-adresser. Gillar man inte att spela med ryssar i CSGO till exempel, så kan man plocka bort den ryska IP-adresser. Du kan även till exempel välja vilken av alla dina uppkopplade grejer du har. Telefoner, frugans telefon, PlayStation, Xbox, TVn, datorn och så vidare. Allting som är uppkopplat mot Wi-Fi kan du bestämma var du vill ha mest prioritering, så att du vill att ja, men TVn och mobilen ska ha extra prioritering för du vill inte att det ska lagga och så vidare. Så att du kan bara gå ner, ändra, dra lite med musen så har du ändrat allting. Ska du sätta dig och spela PlayStation senare så ja, men då bara drar du i den här interfacen och ändrar var hela fokuset ligger helt enkelt för att undvika lagg. Även helt gratis då givetvis, det kommer med när man köper produkten om jag inte är helt ute och cyklar. Men vi öppnar väl och bara kika på den. Som det ser ut på framsidan så ser den ju faktiskt ganska badass ut också. Här har vi då själva routern. Finns det någonting bättre än när man får ny elektronik och drar av plasten på elektroniken? Det är så god känsla. Den ser väldigt snygg ut. Det finns även knapp för wifi on off. Det finns USB-portar, två stycken. Det som tyvärr redan för mig förstör en hel del, det är att jag inte kan koppla eller hänga upp den på väggen. Min nuvarande hänger i trappen på väggen och det kommer jag inte kunna göra med denna, vad det ser ut som. Det ser inte ut som att det är förmodligen inte där under heller, nej. Så att jag kommer få koppla om alltihop innan jag börjar använda denna. Och det är väl lite irriterande, även om det går att lösa. Men det är en anings irriterande. Man får till och med två stycken strömkablar. Den ena antar jag är för amerikansk uttag kanske, och en standard strömkabel. Man får med en internetkabel, inte så jättelång vad det ser ut som. Det har jag på 100. Den lägger vi i standardlådan. Och vi har fyra stycken antenner. Slänger ner den Big Balta-lådan. Vi håller detta. Jag försöker inte prassla i micken för mycket när jag öppnar dem. Just. Frågan är, ja, det står att detta är ettan. Då har vi tvåan där, trean där. Fasiken, ska de andra få sitta. Ja, det är ju små piggar här vid. De gömde sig bakom små skyddsplast. Jag fattade inte vad de skulle vara. Ettan till ettan. Enkelt att montera. Bara skruva på antennerna. Piece of cake. Boop. Boop. Oop. Färdigmonterad, väldigt enkel att montera. Sen har vi ju som sagt bara egentligen denna kabeln som är in där bak på baksidan som standard. Och sen var det klart. Det jag egentligen ser mest fram emot av alltihop, det är att se ifall mitt wifi blir bättre. Att som jag har den nu så sitter min router, min nuvarande router sitter i hallen
Och den når inte ens in i vardagsrummet. Jag har en plutt på min telefon när jag sitter i soffan. Ibland så bryts det helt och hållet. Så att det jag hoppas och det jag verkligen, verkligen tror på är att det kommer bli bättre wifi. Jag är sjukt exalterad för att koppla in den, så att vi kör på det. Så mina vänner, det har gått några dagar och jag har hunnit testa routern ett par dagar. Jag har inte varit inne så jättemycket i Duma OS, alltså i mjukvaran som är på PC. Men jag tycker att wifi har blivit bättre. Jag tycker att routern är väldigt snygg. Jag har fortfarande inte kopplat om den. Allting ligger i trappen, så att det är väl nästa projekt med det hela. Men en sak som tyvärr är väldigt dum just nu, det är att Telia, alltså min internetleverantör, har ett kopplat modem med TV-boxen, vilket betyder att jag inte kan koppla, om jag har förstått det rätt, kommer jag inte kunna koppla Nighthawken tillsammans med TV-boxen för att det är Telias egna grejer. Och det är rätt irriterande för att jag får springa och byta modemet hela tiden. Men framtiden kommer att lösa det, för att vi ska ändå inte ha kvar TV-boxen. Tror jag inte i alla fall. Så att det kommer att lösas, och jag tror att det kommer att bli riktigt, riktigt bra med den till slut. Så att återigen, jag är skitglad och jättetacksam för att de har valt att skicka mig denna produkten. Och det ska bli väldigt kul att se i längden om det håller och hur bra grejerna är liksom. Jag kommer givetvis länka deras sida, var man kan hitta både produktinformationen och vad du kan köpa och så vidare, nere i beskrivningen. Så gå gärna in och kolla där. Om inte annat så hörs vi faktiskt i nästa video, och så får jag tacka för att ni har kollat på denna. Glöm inte tumma upp, glöm inte kommentera något fint och glöm inte prenumerera om ni är nya. Tack så mycket, ha det gott, hej!